Ja, men det tar jag. Ja, du kan filma mig öppet, det är ingen fara. Det är helt okej. Visst är det att det är ett grundlagsbrott att hindra spridningen av samhällsinformation? Nej. Men å andra sidan så packar jag upp skräp som ligger löst. Ja. Så det beror på. Sen får du ordningsvakt. Har ni inte utbildning i ordningslagen? Nej, jag har inte det. Hur kommer det sig att du tror att det här då skulle vara ett ordningslagsbrott? Jag ser det som brandrisk, nedskräpning. Okej. Så att det är... Folk kan halka på dem när de åker ner på backen. Okej, så att om glasskiosken här säljer en glass och någon slänger glasspapper på golvet och någon halkar, är det glasskiosken eller den som har slängt pappret på marken som då... Nej, men eftersom det verkar ta dig de rättigheterna. Kör. Vad är det som händer för någonting? Jag håller på att dela ut samhällsinformation och han uppger att det skulle vara olagligt. Vad eller... skakar det för? Att han rusar fram på ett jävla sätt. Liksom. Okay. Vilket gör att jag blir irriterad med tanke på att vi har grundlagsskyddad rättighet att dela ut samhällsinformation. Ja. Du ska ta fram lagen åt dig. Vad är det du delar ut för någonting? Samhällsinformation om monetärmekanik, hur banksystemet är uppbyggt. Banksystemet är uppbyggt? Monetärmekanik. Som du... Känner jag inte till alls. Nej, det är... Okej. Okay. Många som inte gör det. Ja. Och det är därför det är, den typen av samhällsinformation är viktig. Ja. Är det någon form av livesändning eller är det någon... Nej, jag lägger det till, beroende på hur det ingripande ser ut med tanke på att det många gånger sker felaktigt. Jaha, vad grundar du det på då? Erfarenhet helt enkelt. Okay. Och just därför att många vänner... Fel. Exakt. Okej. Okay. Ja, vad vill du göra nu då? Nej, det är inte jag som har tillkallat er. Det är han som har gjort det. Så frågan är vad han vill göra. Nej, men jag bara tänker, vad är din plan? Ska du resa någonstans? Eller? Ja. Okej. Okay. Det är därför jag befinner mig på en resecentral. Ja, det verkar ju som att du befinner dig på en resecentral för att dela ut samhällsinformation. Nej, jag gör det på vägen till och från arbetet. Okej. Okay. Men du är ju på pendeltågsstationen nu. Exakt. Om han hindrar ju mig och sa att jag skulle kvarstanna i väntan på er. Okay. Så att mitt intresse för att, ja, vad ska du göra nu? Det är ju att, alltså, jag lägger ifrån med dem på väg till och från arbetet. Okay. Med tanke på att vi har det grundlagsskyddat. Så nu ska du, är du slutat nu då antar jag? Så du är på väg hem eller? Exakt. Okay. Och på vägen hem så lägger jag ifrån med de här och han anser ju då att, inte, att man inte har den rättigheten. Nej, att inte dela ner, ut. Inte Nej, det är ju inte nedskräpning om man inte lägger på marken. Liksom. Nej, det beror ju på. Alltså, men, vad beror det på? Men du kan ju inte lägga ifrån den stora mängder papper och grejer som Absolut, flyger. Absolut, visst får man göra det. Okej. Okay. Ja. Men om det tar eftersom ingenting har jag lagt på marken. Han har ju samlat ihop allt och slängt det. Okay, jag har lagt allting vid sitt plats där personer sitter i en vid. Okej. Okay. Ja. Men de skulle inte ligga på sitt plats så heller. Det är okej, men låt säga i ordningslagen då. Vad är det som är det brottet eller vad ni då skulle påkalla med tanke på att jag blev ombedd att kvarstanna? Ja, vi fick till att det var frågor under nedskräpning. Ja, exakt. Ja. Ja, och då... Och om då grejerna ligger över sitt plats så då är de ju i vägen för folk som vill sitta ner. Men som sagt, skulle du bara dra hemåt eller vad är planen? Jag är på väg hem, ja. Ja, men då så. Så vad är det? Nej, det är inget mer med det. Nej. Jag kommer inte avbryta det, alltså just det här agerandet att jag lägger ifrån mig samhällsinformation. Nej, men du kan inte skräpa ner. Nej, men nedskräpning, det är ju inte... Om du sitter en tom sittplats och så ligger en metro där. Men den är ju avsedd för att sitta. Ja, så du menar att när människor sätter sig så plockar de inte upp en metro och läser den och väntar på tåget? Det kan de säkert göra. Ja, så att om det är samhällsinformation... Ja, men om du medvetet fyller sittplatser med papper. Nej, men, alltså, jag menar, det är så du menar, det är ett A4 som är vikt på dubbel. Ja. Ja, så det skulle innebära att sittplatsen inte är tillgänglig. Men, eller? Men, är sittplatsen.
har väldigt flera många papper. Jo, men det är fler, men jag lägger inte dem på hög. Nej, nej, men du placerar ju ut en massa med papper på sittplatsen. Exakt, eftersom vi är tillåtna att dela ut flygblad. Då får du dela ut till personer i så fall. Tom sittplats, det är ju inte så att den förhindrar en människa från att slå sig ner. Nej, nej. Det är det. Nej, men vänta. Om jag har en metro och lägger på en sittplats, är det nedskräpning? Vad är skillnaden? Men nu gör du det med syfte. Alltså att människor ska plocka upp den läsaren. Ja, men ja, och det är ju det vi har i grundlagen. Vi har just den rätten på allmänna platser att lägga ifrån oss flygblad för spridning av information. Okej. Det är en sak om jag går in och kastar upp den i luften, ja, och går vidare. Men jag menar, lägger det på avsatta sittplatser. Människor sätter sig, plockar upp den och sätter sig ner. Men hade det inte varit smidigare att dela ut dem liksom till personer istället för att lägga dem på sittplatser? Folk är på väg. Det är de man vill anträffa i, de som går förbi och säger, ja, ah, intressant, plockar upp det. Vilket flertalet har gjort innan han ens har uppmärksammat detta, med tanke på att det är tomt på flera platser redan innan dess att han kommer fram. Okay. Därför att jag hinner i stort sett lägga ner, gå till nästa, och då är det tomt på den platsen. Mm. Så det är ju inte så att ni har ett problem nu med människor som inte har någonstans att sitta. Mm. Okej, ordningsstörd beteende eller någonting som påverkar ordningsstörd på det sättet. Det skulle vara att det inte är möjligt att använda avsedda sittplatser. Folk blir stående för att jag parkerar min utrustning överallt. Mm. Det är inte så att min materiel ligger utspridd på ett sätt som gör att människor hindras från att slås ner. Nej. Och jag menar, det måste ju vara en ganska markant över liksom. Annars kommer ju den här, annars används det godtyckligt att rikta det, till exempel metro är okej, men just samhällsinformation berörande monetära mekanismer. Det finns ju återvinningskärl till metro till exempel. Ja, ja. De ska ju helst ligga där. Exakt, ja. Ja. Men så du menar att om någon lägger en metro där så gör du ett ordningsvaktsingripande eller? Enligt PL13 eller vadå? Man kan be dem plocka upp det, för det är ju nedskräpning. Ja, hur ofta gör du det under en arbetspass? Jag ser inte så många som lägger på sig metro på det sättet. Nej, okej. Och framförallt inte flera metrar, vilket ändå är flera flygblad som du lägger från mig. Okej. Okay. Så 100%, kan du säga 100% och uppge tjänsteanställningsnummer och så, att det här inte är tillåtet? Det är ju frågan. För att antingen är det ju någonting där ni har på fötterna och kan hindra mig, eller så har ni inte på fötterna och kan inte hindra det beteendet. Så frågan är det så... Är det så? Det känns ju som att det är ju, vare sig vad du än lägger från dig, och du lägger det på en plats som inte är en sopkorg som inte du tar med dig, så är det ju någon form av nedskräpning. Jo, men flygblad är inte till för att lägga direkt i en sopkorg, va? Och det beror ju på vad syftet är. Är syftet är att det här är någonting som ska gå i, att det är skräp, eller är det inte skräp? Skräp går i soporna, absolut. Men är det inte skräp, ja, då handlar det väl inte om att jag ska gå och slänga det direkt. Från tryck till att gå och slänga. Nej, men du ska inte bara lägga det överallt heller, ja? Även om inte du anser det som skräp, så ska du inte ligga precis överallt ändå. Så du menar att information får inte delas ut såvida man inte ger det? Nej, men vad menar du exakt? Men det är bättre hur ska tillväga gå? Det finns ju ingen reglering kring hur det här lagligt ska ske, juridiskt. Ja, då måste det tillkomma juridiska stöd för att det här ska regleras, till exempel att man inte får lägga ifrån sig flygblad på si och så sittplatser. Det finns inga sådana lagar, det finns inga sådana... Nej, och så detaljerat blir jag ju aldrig lagstiftningar. Så kan det ju vara att man har riktlinjer eller rutiner, till exempel att vi omber människor att inte lägga ifrån det. Mm. Ja, men riktlinjer kan inte gå emot lagarna, så ifall jag säger, ja, jag förstår att du... gärna, ni gör de rutinerna och ni ber mig att inte lägga ifrån mig flygblad och så. Men i det här fallet så har jag också samtidigt laglig rätt att göra det. Eller i alla fall, det är inte olagligt. Så då är det upp till mig om jag vill följa den eller så. Riktlinjer eller rutinerna på hans arbetsplats ska inte gå emot vårt grundlagsskydd. Fast vi vill ha det rent snyggt, det är det det handlar om. Det ska vara rent snyggt för resenärerna. Ja, ja, ja. Men det är ju en rutin. Eller hur? Lika gärna så kan man ju då... Vi behöver prata om rent och snyggt, hur ofta man städer och så. Ja, sammanhang. Städer, var det någon städer som gick förbi precis nyligen, ja, och fixade det? Ja, absolut. Han stod bakom dig. Ja, precis. Ja. Så där finns absolut städpersonal. Men era städrutiner kan inte förhindra grundlagsskydd om att dela ut flyers eller information.
Det finns alltså, det är ingenting på fötterna. Men gillar du inte den personliga utdelningen bättre? Är inte det roligare liksom att ändå få kanske stå 21 minuter? Ja, men nu var frågan så här. Jag är på väg från tunnelbanan till pendeltåget. Lägger ifrån mig det på vägen. Nej, men jag är bara intresserad av vad det är som är så spännande med att bara lägga byggbladen så. Syftet är att dela ut information. Mm. Inte att stå och prata med dig, eftersom ni, liksom, ni har väl bättre för er att göra än att stå och prata huruvida ni ska inskränka friheten att dela information eller inte. Ja. Det är en frihet, en rättighet. Ja. Och där, i den rättigheten finns det idag inga regleringar kring skyldigheten av att ja, era städrutiner eller sådana saker. Det finns ingen bättre lämpad plats då som du känner? Det finns absolut bättre lämpade platser. Där det kanske inte blir något problem med det. Alltså där ingen har någon rutin eller någonting som går och säger något annat. Ja, men var passerar du flest människor? Nej, skulle det kunna vara vid en knutpunkt mellan T-bana och pendeltåg till exempel? Ja, kanske. Ja, så då kanske du uppfyller det syftet att fler människor får ta del av informationen. Mm. Ja. Men vad är planen nu? Du skulle åka hem eller? Ja. Ja, men då kan du göra så går vi åt ett annat håll. Ja, så det och med det sagt så påstår du att jag är avvisad på grund. Nej, du får ju åka. Du får åka var du vill. Ja, men avvisa är inte samma sak. Nej. Som avlägsen. Du är inte avvisad. Okej. Okay. Ja. Topp. Ha en trevlig dag. Och därmed så förväntar man inga fler konstiga ingripanden för att jag lägger från flygblad till och från jobbet. Nej. Bra. Hej. Topp.